Flalo här måste jag säga. Ja, ja gud vad härligt. Tack. Vackraste designen i Sverige eller? Ja, det tycker jag nog. Och det har vi faktiskt ändå fått på något sätt. Det är andra människor som har bestämt det. Ja, det är inte vi. Nej, det är inte vi, utan det är något som alla vet. Men jag tänker lite grann så här, du och jag känner till bara dig. Men alla människor kanske inte gör det som tittar. Nej. Kan inte du berätta lite grann om vem du är och vad du gör? Ja men herregud, jo men jag är kläddesigner och jag har jobbat som det nu snart 10 år faktiskt. Men senaste åren lite mer på allvar, kanske ses 7 år då. Och min vision är liksom att klä en kvinna på ett kvinnligt sätt. Fast med såklart en edge och en modegrad. Just det. Ja, jag nischar ju mig väldigt mycket inom klänningar till att börja med, men vi har lagt om vår stil. Lite mer gala. Ja, precis. För att min syster på sig. Ja. Exakt, på 25 dresses i premiären här i 27 dresses. 27. Det var viktigt att de där två. Ska vara rätt? Jag tror sist var bäst. Nej, men och, liksom, vi började så, och just eftersom faktiskt det blev så att Malin då hade på sig en klänning, så blev det väldigt mycket det här klänningsvarumärket. Men det är ganska bra att börja, kan jag tänka mig, med en nisch liksom. Kanske till och med köra det här så att man ser det på röda mattan och man ser det på events, så kan man bygga därifrån. Ja, men utifrån det, och jag tror faktiskt det skapade just det här ha-begäret, för även andra kändisar då klär sig klänningar från mig, men sen rätt många år tillbaka så gör vi nu med en hel linje av plagg och sådär, en hel kollektion. Men jag tänker så här, nu är det brinnande modevecka som nu vet jag att du har en liten bebis hemma. Ja. Men du har varit och kikat lite grann. Absolut. Ja. Nej, men jag tittar mycket och tittar väldigt mycket på nätet. Så jag har hållit mig väldigt uppdaterad ändå och kollat in alla visningar. Och det är väldigt kul att titta som designer själv utom, som, så, in på modeveckan och inte själv vara med. För jag brukar ju vara med och då är jag så sönderstressad. Så då har jag inte tid att se vad någon annan gör. Men den här gången har jag tittat lite, kanske lite mer på ett annat sätt kanske då. Tycker att man ser, ja, man ser väldigt många olika saker. Berätta för tittarna, vad ser du för någonting? Gud, vad, liksom, vad har varit bra? Ser du att gå som designer? Liksom. Får du mycket inspiration? Eller får du så här kick på, fan, jag är nästan bättre. Här, liksom. I can do better! Så jag vet inte om jag vågar gå in på just det. Nej, det finns inte någon annan. Jag vet inte om jag vill. Känner så här, oh. Att man får en kick av det kanske liksom. Ja, men alltså, jag tittar nog utifrån liksom ett perspektiv, ett modeperspektiv då. Så tänker jag, hur gör de andra och hur har de tänkt? För det är för mig intressant att veta, inte kanske vad som är nästa trend eller sådär, utan mer bara hur tänkte de och sådär. Och jag kan ju se väldigt mycket monokroma färger, väldigt mycket enfärgat. Alltså, nu generaliserar jag, så här, det är ju inte alla som gör det här, men mycket enfärgat och mycket monokroma färger och mycket alltså färger som känns lite dova, och där brukar inte jag jobba så mycket, jag jobbar ju mer i kanske lite starkare färger sådär, men så att det tycker jag var lite intressant att se. Ja, jag tycker också det är tydligen. Ja, men definitivt, och jag tror så här också att det som man kan se som väldigt tydligt tycker jag att många designers, de verkligen går tillbaka till det de är bra på, liksom, och det de känner att de kan stå för att absolut. Idag när det är lite svåra tider i modebranschen så är det väldigt viktigt att ha sin egen stil för att sticka ut, att man visar det man själv verkligen kan. Och men om du hade det lite innan kanske säga att du var dina klänningar började, det var din nisch, lite din grej. Vad känner du idag med din, har du bytt lite, är det med kanske print? Ja, med mycket prints. Vi är väldigt mycket strukturer. Alltså vi är väldigt mycket det här hitta spännande kvaliteter och ytor och så på tyger, och det tycker jag är, alltså det är någonting jag själv brinner för, som jag älskar. Alltså ett kreativt sätt att jobba som jag tycker om. Men mycket det här som jag har med idag till exempel, så att det är tvådelat. Det är ursnyggt tycker jag. Jag tycker att det här verkligen är härligt. Ja, men också en färg som appellerar till kvinnan. Alltså färger som känns snygg i så. Jag undrar lite grann så här, om vi backar tillbaka varandra, såklart, vi måste ju ändå prata om det, vi säger så här, Sveriges vackraste designer. Ja, men hallå. Hur började den här modellbanan, hur halkade du inte faktiskt Sverige? Modellbanan, gud, det här är ju liksom preskriberat sedan 10 år tillbaka. det är 15 år sedan kanske. Det hänger, alltså egentligen det här med designen, det hänger inte så mycket ihop med det, utan jag kommer ju från en modeentreprenörsfamilj och jag tror att utifrån, det är därifrån mitt modeintresse ändå. Startade som liten och
alltid haft en entreprenörskänsla och jobbat inom modevärlden. Ja, en entreprenörskänsla i modevärlden och mina föräldrar är väldigt modeintresserade då, uppenbarligen. Och sen även min mormor. Och min mormor hade en helt fantastisk vind som jag fick liksom laborera med. Alla hennes. Hon hade sparat många plagg från 20, 30, 40, 50-talet. Och framförallt 40-50-talet och där fick jag klippa och klistra och sätta ihop och så. Gud, fantastiskt. Klippa och klistra i nordiska råd. Det är så man börjar som designer där hemma. Ja, exakt. En sax och lite lim, sen är det bara att köra igång. Ja, när man lärde mig sy och sådär. Och då, så det var egentligen där i den kombinationen som mitt modeintresse startade. Så det har alltid funnits med mig i mitt liv. Liksom. Så, sen var det, jag kallar det här med modellandet och Fröken Sverige-biten mer som en avstickare. Det ingår inte egentligen alls i den plan jag hade från första början, utan den, det liksom bara, det bara trillade det bara in det på något jag tyckte verkade kul som 20-åring liksom. Mm. Sista frågan. Ja. Ett nyckelplagg för hösten, vad är det? Den här hösten? Ja. Nej, men jag skulle säga det tvådelade setet som jag har på mig idag. Mm. För mig kommer det vara nyckel. Jag tycker det är snyggt. Ja, vardag och fest. Sen kan man ju även, om du vill, missa matcha liksom den delen också. Man får ju två igen. Precis, liksom. Jag kunde, man hade andra byxor till än annars. Men verkligen. Jag hade en kofta på mig häromdagen, var lite kallare. Jacka, kappa till. Så det går att styla på många sätt. Just det, och sen flats eller klackar som du har idag. Ja. Eller vad man nu har. Jag försökte för första gången på 3 månader att jag kommer klacka här. Eftersom jag skulle hit. Men gympadojor funkar också. Gud vad härligt. Det är ett klackartillfälle idag. Så. Ja, det är ett klacktillfälle idag. Men vi säger stort tack till dig. Tack så hemskt mycket. Lycka till. Det är kul att se din nya kollektion. Ja, ja, tack för att jag fick komma hit. Tack snälla. Tack. Mm-hmm.